Ja, P.O. gjorde nästan en bra liksom, teaser här till din roman. Därför att den handlar ju om familjehemligheter, Erik och Margot. Och om man har följt ditt författarskap så har du ju verkligen dokumenterat inte bara din egen barndom med enormt mycket detaljer och miljöbeskrivningar, utan Stockholm och inte minst borgerskapet och Östermalm och så vidare. Och i det här finns ju som en röd tråd din pappa, som du har beundrat och som du har sett upp till. Jag tror vi har någon bild. Man kan nästan se på bilden hur du beundrar din pappa. Och här ser man du och din pappa som sitter. Finns en väldig gemenskap där. Och dessutom så, ja, där ser man en stilig pappa. Men jag har förstått att du har anat att det fanns en familjehemlighet. Och sen har du fått den faktiskt utav din moster innan hon helt tappade minnet. Det dröjde väldigt länge. Jag var långt över 50 då jag såg några konstiga anteckningar, MG, i min pappas mycket lakoniska dagböcker. Jag frågade min mamma vad det där betydde, men hon visste inte, sa hon. Och sen jag hörde det här ryktet, så jag ställde Kerstin Wikmark, som var då gift med prins Carl Johan Bernadotte, mot väggen, för hon var min pappas äldsta och närmaste vän sedan 20-årsåldern. Man kan säga att din pappa dog tidigt, så du kunde inte fråga honom. Han dog på julafton 1954, jag var 21 år. Den här boken, som är inte en roman så mycket som en, faktiskt en personlig dokumentär, den går från 1937 till 54. Det var Margot och Eriks, min pappas, kärlekssaga. Mm. Och jag minns ju hela den tiden, även om jag bara var 4 år från början. Men jag har oerhört skarpa minnen när jag skrev dagbok sedan jag var 11 år. Hur som helst så fick jag några eller Kerstin Wikmark talade en del om det. Sen lät jag det vara. Därför att jag frågade Margot, min unga moster som jag stod mycket nära. Nej, det finns saker man tar med sig i graven. Topp, så var det slut. Men 2004 när hon hade fått en diagnos om en kommande Alzheimer, så kom vi att, jag bad henne komma upp. Hon visste nog vad det gällde om intuitivt, och vi talade en hel dag. Och hon talade helt öppet i en dialog med mig om sitt livs kärlek, varför hon från första början hade älskat honom helt enkelt och ingen annan på det sättet, och tyckte att jag behöver inte barn, jag behöver inte familj, inte social bekräftelse. Det här är tillräckligt, och vi syskonbarnen var henne tillräckligt nära. Det där var ju för mig mycket förbluffande, att det var så starkt. Du anat att det var någonting? Jag anade det. Mm. Eller att det kunde vara någonting. Mm. Eller att det inte kunde vara någonting. Men hon uppträdde ju som min pappas sekreterare, eller hon gjorde en stor insats. Hon reste mycket med honom. Hon reste överallt. Min mamma ville inte följa med, för det var så mycket tjänstesaker och reportage, sammanträden och så. Men du, det är också framförallt kanske en scen i deras, hur deras relation inleds, som har väckt väldigt mycket frågetecken, även hos dig, och känslor inte minst. Och det är att din pappa våldtar den här unga flickan. Ja, hon var 17 år, och jag citerar Margots ord om detta, som förbluffade mig något av en våldtäkt. För hon visste egentligen inte riktigt vad det var. Hon var verkligen i alla avseenden oskuld, men alls icke pryd och så. Och gåtan i det här, som jag försöker pejla och undersöka, är hur förvandlades detta övergrepp så pass snart till en växande och väldigt stark kärlek som inte kände några alternativ, trots att Margot var söt, livlig, utåtvänd, uppvaktad av många. Inget hjälpte, och ingen förstod varför hon sa nej hela tiden. Men något av en våldtäkt, varför betraktade hon det som en våldtäkt överhuvudtaget? För att hon... Därför att han var ju gift med din hennes mamma. 8 år äldre syster, min mamma, som då hade 2 barn. Och hon kanske var väldigt fängslad av honom. Han charmade alla människor faktiskt. Men ändå hade hon inte varit beredd på just detta. Och när jag har läst också i efterhand, vi pratade om det lite där ute, recensioner, så finns det en
del, inte minst kvinnliga recensenter, som har tyckt att du har nästan romantiserat våldtäkten. Ja, det har varit två kvinnliga recensenter, annars knappast. Och några kvinnliga har verkligen Men du har tagit de två tycker jag illa vid. Ja, jag blev väldigt störd, för jag tycker det är en felläsning utav mitt trevande försök att inringa det här utan att moralisera, utan att döma. Det är ju Margots bild av min pappa, Erik, som jag återger. Vid sidan av den finns hela tiden min mycket närmast dyrkan av min pappa. Mm. Men den har inte med Margot att göra, så att jag anser mig inte ett ögonblick romantisera det här. Jag beskriver det. Din dyrkan av din pappa, fick den sig en törn efter det här? Fick du ändra din bild av honom? Häpnaden var ju stor. Men jag tycker man ska leva i livet vaktande sin förmåga att förvånas. Och min allmänna inställning är ju att kärleken har väldigt många ansikten och uppenbarelser. De måste man iaktta, foga sig, ta till sig. Jag kände lika stor kärlek till min pappa och lika stor närhet till både Margot och min mamma Greta efter det här. Men perspektivet försköts. Mm. Vad jag gjorde var att jag som skrivit tidigare memoarer som heter Det hemliga rummen, typiskt nog om min barndom. Jag fick ett annat ljus på det. Jag omtolkade mycket som jag hade sett och varit med om. Och jag har ett väldigt skarpt synminne. Så det blev, och min samvaro med Margot blev väldigt mycket tydligare, hur vi seglade tillsammans. Mysteriet är ju att hon var en glad seglarflicka. Alla tyckte det. Hon verkade så obekymrad hela livet. Nej, men man får ju många frågetecken kring hur hon kände och tänkte och vad visste din mamma och vilket samvete hade din pappa i att leva i den här familjehemligheten, om den då var officiell hemma eller inte, det vet man ju inte riktigt. Nej, men jag tror inte det alls. Men du, hur påverkas man av att leva med en familjehemlighet? För ofta är det ju någonting som man anar, kanske omedvetet. Ja. För sen har ju du också levt lite grann så. Ja, men det gällde betydligt kortare tidsperiod. Ja, men ändå har du levt ett dubbelliv där du hade två. Ja, du var gift och så hade du en beklagar annan på många kvinna. Vis, men fann att det var av hänsyn som jag inbillade mig. Och med. Men det kanske det var för din pappa också? Nej, men det här var ju så, det var ju livslångt. Jag menar, det var från Margot var 17 år och det gick fram till min pappas död utan att någon verkade ta till sig. Jag vet inte om det var som i prins Bertil och prinsessan Lilian på något sätt, men väldigt få tycks ha anat det här ändå. Mm. Och sen vet du inte vad som utspelades i din pappa? Nej, det vet vi inte nu efteråt. Margot vet du mer om? Margot vet jag mycket mer om. Min mamma slöt till sig när jag frågade henne. Men här talar Margot 60 år efter, eller förlåt, jo, 60 år faktiskt. Mm. Nej, 50 år. Efter 1954 till 2004. Men det här med, jag vill återkomma till det här med familjehemligheter. Hur påverkar en familj, tror du? Barn, i det här fallet var det du som var barn. I mitt fall skulle jag väl säga det att jag kan ju inte förneka att jag växte upp trygg och med stor frihet att göra vad jag vill. Frihet under ansvar. Det gör ju att jag har haft en oerhört lycklig, jag skulle säga orebellisk barndom. Mm. Sånt som författare egentligen inte har någon kul av. Mm. Inga konflikter att tala om. I efterhand ser jag det här mer som en uppenbarelse jag har fått på äldre dagar och måste leva med. Men jag kan inte se dem i ett helt annorlunda ljus. Jag kan bara tycka att det är gåtfullt, det är mystiskt. Mm. Jag kommer inte. Nu har jag ägnat 350 sidor åt att försöka gå kring den här heta gröten, så att säga. Men jag vet att du också offentligt har sagt att när din egen dotter skrev om sin barndom och den familjehemlighet som ni levde i, Johanna Ekström, som också är en väldigt välskriven roman, då tog du väldigt illa vid det. Men det är lite grann författarens dilemma. Ska man skriva om de som är närmast
med risk för att de tar illa vis eller inte? Ja, men nota bene, det är en helt annan belägenhet med min dotters bok, därför att jag erkänner absolut att varje barn har rätt att se sina föräldrar i en mycket oväntad och ofta negativ dager. Vilket som, du gör kanske med din pappa för som vissa. De inte vet om. Det har jag inte gjort här. Och här är ju fråga om döda människor. Mm. I min dotters fall blev jag då, tog jag illa vid mig, inte av det hon skrev om sin barndom, utan om det hon gör senare, där hon skriver om sin mamma eller min kommande fru, eller min fru, senare fru och så vidare. Mm. Det är den perioden, vuxenperioden så att säga. Mm. Det här är ju en väldigt retrospektiv bok. Margot sa till mig, du får skriva om det här, men vänta tills min syster Greta, min mamma, är död. Mm. Vilket jag ju gjorde, och jag väntade även till hon var död. Hon dog för precis ett år sedan. Men det är ett dilemma. Hur länge ska man vänta? När ska man skriva? Med vilken rätt har man att berätta? Jag tycker man kanske ska vänta om det gäller så kraftfulla saker som ett livs dubbelliv. Vilket jag inte har gjort mig skyldig till, det måste jag understryka. Den är väldigt spännande och den väcker väldigt mycket frågor och man blir berörd. Och det är också som vanligt när du skriver en fantastisk skildring av ett Stockholm. Ja, det är bra du säger det, för det är inte bara en kärlekshistoria. Nej, det handlar om gamla Klara kvarter och sommarställen. Ja, man ser bilderna framför sig. Tack så mycket för att du kom hit.